I den här uppgiften så ska jag visa det här sambandet. Så jag skriver upp högerledet och vänsterledet. Och så sen så sätter jag mig ner, tar en funderare och jag väljer att börja med vänsterledet och ska försöka skriva om det till högerledet. I den här uppgiften så tror jag nästan att det är lika lätt att börja med högerledet och skriva till vänsterledet. Men jag väljer av gammal vana vänsterledet och skriva till högerledet. Därför det ser lite enklare ut kanske. Men jag vet inte. Vi får se. Och då tar jag och börjar studera hur ser täljaren ut, hur ser nämnaren ut och hur kan jag skriva om vänsterledet till högerledet. Och efter lite funderande så väljer jag att ta och multiplicera både täljare och nämnare med cosinus x. Och göra det så får jag cosinus x. Parentes 1 minus sinus x på det där sättet dividerat med cos kvadrat x. Och varför valde jag att göra det här? Jo, jag såg att högerledet hade 1 plus sinus x här. Och det här cos kvadrat x, det kan jag skriva om med hjälp av trigonometriska ettan på följande sätt. Jag kan skriva det som 1 minus sin kvadrat x sådär. Så täljaren, den låter jag stå kvar faktiskt så här långt. Så då får jag cosinus x parentes 1 minus sin x sådär. Och då kan jag utveckla det här med hjälp av konjugatregeln. Och då kommer ni att se vad som händer. Jag får 1 plus sin x här. 1 minus sin x sådär. Och det här är cosinus x parentes 1 minus sin x sådär. Det är att det där och det där kan jag stryka bort. Och gör jag det så får jag bara kvar cosinus x här i täljaren. Så jag får cosinus x där och i nämnaren så har jag 1 plus sinus x. Sådär. Och då har jag kommit till högerledet. Alltså jag visar så att vänsterledet är lika med högerledet, vilket skulle visas.